Jag ska här räkna ut hur hög den här stolpen är. Och när stolpen är hel så är ju hela längden den här delen adderat med den här delen som har brutits av och trillat ner på det här sättet. Så jag måste räkna ut hur lång är den här hypotenusan i den här triangeln och sen addera längden på hypotenusan med längden på den här kateten för att få den här stolpens totala längd. Så jag börjar med att ansätta x där och så räknar jag med hjälp av sinus eftersom att jag känner till vinkeln här och den motstående kateten. Så då får jag att sinus 35 grader är detsamma som motstående katet som är 6,6 dividerat med hypotenusan som är x. Jag multiplicerar med x på båda sidor och dividerar med sin 35 grader, alltså jag byter plats på de där två. Så får jag att x är lika med 6,6 genom sin 35 grader. Sådär. Ungefär lika med 6,6 delat med sin 35. Sådär. Och då får jag 11,5 meter. Så den där sträckan där är 11,5 meter. Så total längd då, eller total höjd, kanske är bättre. Då är den 6,6 adderat med 11,5 som då blir 11 plus 6, det blir 17. Och 0,6 plus 0,5, det är 1,1, så det blir 18,1 meter. Sådär. Och vi kan ta och se om det här stämmer. 6,6 adderat med 11,5. 18,1 meter. Så där har vi svar. Så svar. Stolpen var 18,1 meter hög när den var hel.